World peace, yo. Sista hotellrummet i Asien. Fan vad stelt. Den blomstertid. Ah! Jävla idiot. Sämsta videon vi gjort hittills. Jävla ledsen alltså. Nu checkar vi ut från vårt sista hotell i Asien. Nu går vi på vår sista gata i Asien. Nu åker vi vårt sista transportmedel i Asien. Blomstertid. Richarden? Sista måltiden i Indien. Paneer, vad gott. Sista flygplatsen med Niklas. Det var ett nice. Det känns skönt att vara här. Sista mellanlandningen. Grattis Antonio. En blomster. Det sista flygplanet. Sista landningen. Sista gränskontrollen. Ja, det är här man inte träffar man kör. Sista valutaväxlingen. Då var det slut. Lifetime, baby, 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 right on.
baby, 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 ride on, baby, 88 light on, baby, 88 light on, baby, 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 ride on, time, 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 baby, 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 ride on, time. Ha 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 ha!
get to you.